Då ska vi kontrollera den här lösningen att det saknas nollställen. Jag trycker på 5 på miniräknaren, sätter in funktionen, minus 2 x upphöjt till 2, plus 4x minus 4. Och så Sen trycker jag shift I Windows. Ser att jag har mitt standardfönster, för jag brukar alltid utgå därifrån. Och Sen väljer jag draw. och Då ser jag det att den här funktionen, eftersom jag har en negativ x²-term så har jag en maximipunkt. Och Den här maximipunkten den befinner sig under x-axeln. Så den här parabeln, den här andra gradsfunktionen, den skär aldrig x-axeln. Alltså så saknas det nollställen. Så min slutsats var korrekt.